första augusti, nu är det inte första, det har gått några dagar till. Lite dålig stil här och inte vara ute första augusti, för grävlingjakten är helt underbar. Nu startar ju jaktsäsongen. Jag brukar säga det ibland, duvorna, grävlingen, sen kommer bocken och nu är det igång. Och det är ju syrsernas bilder. Och en unik situation idag, en fullständigt unik. Vi ska jaga med tre Micke. Dig och dig Micke. Yeah. Och så Micke här borta. Ja, det är helt fantastiskt. Och vit härjun har du till grävlingen. Jajamän. Japp. Och hur han är specialiserad på grävlingen. Han har bara gillat det. Du har bara släppt han på kvällarna och sen har den liksom anammat att det är det som gäller. Liksom. Mm. Det har jag inte jobbat speciellt mycket med, just den biten. Det har kommit helt naturligt. Mm. Han är väldigt mycket för just rovdjur. Mm. Än så länge lite för ljust. Egentligen inte för ljust, men grävlingen ska ju gärna hinna ur grytet först så att den inte piper tillbaka dit inne, eftersom vi inte direkt jagar med grythundar idag och vi har väl ingen större lust med det, utan vi vill låta älghundarna så att säga, eller spetsarna, jobba ordentligt och få bra träning och vi har ståndskall och höra lite musik. Det är det vi är ute efter och då kan man inte släppa för tidigt. Men eftersom du har så dåligt med ljus i din kamera så måste vi börja det redan nu. Så jag tänkte att jag ska klä ut din hund med med lite pejl. Ja. Ja. Så och så måste det. Ett och ett halvt varv. Absolut. Och så på med telefon. Alltså det här med hundpejlar är ju fantastiskt. Tänk att man då, när man börjar jaga. Alltså jag är ju rätt så gammal, som när vi var små. Om man växte upp så var det bara liksom lägga ut jackan. Mm. Förhoppningsvis så låg hund där. Och sen kom det nästa pejlmoment. Då kom den här ringen, vet jag. Ja, det är du för ung. Ja, ja. Det var en sån här ring som man hade som man kunde pejla hund lite grann vart den var. Det har inte du heller varit med om. Jo, jag har sett dem. Du har sett dem, ja. Och sån jagade vi med. Och sen kom ju televiltarna och så kom ju kontakt. Ja, det var allt möjligt och det var skitbra. Och sen kom Knut Idén. Nu är jag lite nostalgisk här alltså. Och sen efter det så kom GPS och sa till mig själv, GPS ska jag aldrig skaffa mig. För att det behöver man inte ha. Och jag höll länge på mig, men fan så bra det är. Det är riktigt smidigt. Det är suveränt. Och så får vi en vacker naturbild. Så. Och så kollar vi läget lite, ser om vi har fått in den där. Min position. Visar på kartan. Ja, man tittar. Ja. Bra, hunden är med. Det är klart. Och jag är med. Det är bara vänta nu. Och så släpper vi. Några varje tre. Bra ljus är viktigt, framförallt när man håller på med den här jaktformen, kan jag säga. Och gärna en smidig lampa som har bra fart på. Hur gör vi då, grabbar? Ska vi släppa två olika hundar och ni går på eller hur har ni tänkt det? Nej, jag har ju hur ni har tänkt. Nej, men ni får vi jagar på bara. Det smartaste kanske är att man släpper på varsitt håll. Mm. Och sen kan vi ju komma överens om hur vi löser det. Frågan eller vad tycker ni själva? Ja, Aska jagar inte så långt. Nej, men frågan är ju om bomben drar igång här så är ju hon säker snart där. Ja, precis. Om ja, du inte, tänker så. Om hon inte har hittat någon kul. Nej, så är det. Hon är lite för rutinerad. Vet, tre stycken sitter där ute och jagar gris också. Ja. Så att, men nu ser ju ingen snart i alla fall. Nej, det är där vi väntar på att de gärna skulle få jaga klart. Okej, okay, ja, men då gör vi det. För det ena markjagen. Det här är bomben. Lite i hund. Kommer endast att jaga grävling. Garanterat, eller hur Micke? Jajamän. Det är härligt. Och nu tror jag den sitter perfekt på dig. Och nu kommer vi hitta dig vart du är. Okay. Då kör vi väl på för att se vad som händer. Ja.
Han är inget problem sådär då. Nej, absolut inte.